God morgon, klockan är runt 7 och jag är så trött. Men jag ska äta frukost nu i alla fall och vi var handla igår så idag blir det inte torra mackor. Jag är så taggad på det. Vårt hotell ligger ungefär 10 minuters promenad från stranden, så nu är vi på väg dit! Där nere har vi stranden i alla fall och ditåt är alla marknader. Jag vet inte ifall den här trappan är så stabil. Så jag har ju druckit vattenmelonshake hela veckan och det har bara varit vattenmelon och vatten och is. Och nu beställde jag en jordgubbsshake då och tänkte att det var samma ingredienser, men de skulle hälla i mjölk och jag sa, eller precis när de skulle hälla i mjölken så sa jag nej, nej. Och jag hatar att vara omständig. Tack sen jag filmade senast, men vi är tillbaka på hotellet nu. Jag har precis duschat och jag håller på att kolla på Keeping It Up With The Kardashians. På vägen tillbaka från stranden igår så stannade vi i en affär och jag köpte 2 påsar av de här chipsen. Och jag åt den ena påsen igår då och jag måste säga att det här är mina nya favoritchips. Alltså de är så goda. De ser ut så här som på bilden. De är liksom som vanliga potatischips fast med gröna prickar på. Alltså verkligen mina nya favoritchips, 100%. Om ni är i Thailand, köp de här. Jag rekommenderar starkt. Nu är klockan snart 7 och jag sitter här vid poolen och väntar på att vi ska gå och äta. Nu kommer min lillebror här. Hej! Resten av min familj är... Du får inte vara med. Resten av min familj är och bokar en resa som vi ska åka på i övermorgon. Nu är vi på väg att äta och jag går här ner för backen helt ensam för att resten av min familj är för lat för att gå. Så de tar hissen ner till det starka ljuset där för att spara, ja, 5 meter backe. From London to Taiwan.
Ser ni skillnaden? Ja, det har gått några veckor. Eller jag har varit hemma i Sverige i kanske 3 veckor. Och det här kommer en blogg på, jag lovar. Men det jag vill säga är att jag glömde nämna det när jag gjorde den här videon. Och det är att nu byter idag. Så det är nästa dag. Jag hittade. Wow. Hej igen, ledsen för att jag var så dålig på att spela in allting när det faktiskt hände. Men som jag kanske nämner i slutet av den här videon är att jag får världens feber mot slutet av kvällen. Jag har inte kommit så långt i redigeringen än, så jag vet inte om jag faktiskt säger det. Men, oj, varför ligger jag ner? Det som jag skulle säga i alla fall var att vi var inne i en stad och då träffade vi en tjej som satt på en bar och hon var ägare till den hunden som jag precis visade. Den hunden är barn till en hund hon ägde förut som räddade henne från tsunamin. Den väckte henne 5 på morgonen och fick henne att gå upp i bergen helt enkelt. Så det var det jag ville säga. Jag tycker att det var jättecoolt. Hej, klockan är typ 10 tror jag och jag vaknade med jättehuvudvärk. Jag tror att jag har feber. Så nu ska jag dricka vätskeersättning och jag ska försöka ställa glaset här utan det välter. Ta Alvedon och så får vi se om jag orkar gå ner till stranden idag. Jag är glad att jag har täppt i näsan och inte känner så mycket smak, för den här smakar typ citron och salt och socker. Oj, han försvann. Okej, så klockan är lite efter 10 och jag mår bättre nu. Jag ska försöka äta lite frukost och sen så ska jag förmodligen går ner till stranden och möter de andra som redan är där. Men först så ska jag visa vad jag köpte igår. Jag köpte fisktofflor. Alltså jag ville ha fisktofflor ända sedan jag såg Tova Helgesson köpa dem när hon var i Thailand. Alltså de är så fula. Så jag köpte dem. Så här ser de ut på. Och den andra saken jag köpte igår var jackfruit. Alltså jag har velat smaka på jackfruit sen jag såg det på YouTube första gången. Alltså det är den här gigantiska frukten som har de här små gula sakerna i. Och folk säger att den ska smaka som bubbelgum typ. Okej, så nu ska jag smaka på det här och jag hoppas verkligen, verkligen att jag tycker om det för att den var dyr. Det som hände igår var att jag... mysigt. Det som hände igår var att jag trodde att jag köpte jackfruit men jag köpte något annat. Som smakar skit. Det är lite myra på mig. Okej. Och det droppade ner. Wow. Det luktar gott. Jag vet inte vart myrorna kommer från. Kommer de från min frukt som är lite ledsen här? Men nej, det tror jag inte. Okej. Första smakprovet någonsin. Det var ganska äckligt faktiskt. Fan! Skit också.
Vad ledsen jag blev. Jag hade verkligen föreställt mig det här som det godaste någonsin. Alltså jag var så taggad. Jag hade till och med skrivit upp det på min bucket list. Så en av mina 100 punkter är att smaka jackfruit. Och det var så äckligt. Ew. Fuck. Oj. Ja. Så nu får jag lite ångest över att jag kommer behöva slänga det här. Det kostar 50 kronor. Och jag är så snål, men... fan. Jag vet inte, jag sätter väl på plasten igen och så får jag se om någon av min familj tycker om det. Okej, så här är min riktiga frukost. Det är apelsinjuice och jordnötssmör och syltmackor. Okej, så jag vet att den här vloggen måste vara jätteflummig, men jag gick ner till stranden. Allt som hände där var att jag la mig i solstolen och somnade i typ en timme. Så nu gick jag tillbaka till rummet igen och äter chips. För det är allt jag kan få i mig. Alltså jag har försökt äta så här frukt eftersom att det är bra när man är sjuk. Men alltså det är så äckligt. Och jag älskar frukt i vanliga fall. Alltså på riktigt, det är min favoritmat. Men allt jag vill ha just nu är så här salt. Typ pommes frites eller så här sushi med sojasås. Och fy fan vad gott. Men ja, jag ska stanna på rummet resten av dagen tror jag. Redigera lite videos och hålla på med lite skolarbete. Min familj kommer inte förrän om 2 timmar. Men vi får se hur jag mår ikväll ifall jag följer med dem till restaurangen. Annars så får ni vara taggade på morgondagens video. Eller videon jag ska filma imorgon. Jag vet inte ifall den kommer komma ut dagen efter eller 2 eller 3. Dagar efter den här. Vi får se lite hur internetet här i Thailand är och hur jag mår och sånt här. Men oavsett om jag är sjuk så ska jag följa med imorgon för att vi ska på äventyr. Och det vill ni inte missa. Även fast den var flummig skulle bli jätteglad om ni kunde lämna en like. Kommentera. Ni kan gärna kommentera positiv och negativ kritik för jag tycker om det jättemycket. Och så prenumerera och så syns vi i nästa video. Hejdå! Tillägg, det började regna. Jag undrar vart resten av min familj är. Jag vet inte om det syns, men det regnar så mycket. Här är det blött. Hoppas inte det är sånt här väder imorgon.